Vad kul att du vill stolt företag tillsammans med andra. I den här serien så får du lära dig de viktigaste delarna inför starten av ett Tillsammansföretag. Jag heter Alexander och är företagsrådgivare på Companion Och Idag ska jag berätta för er om kooperation. Kooperativ är ett tillsammansföretag som styrs demokratiskt av sina medlemmar. Grundvärderingarna är jämlikhet, rättvisa och solidaritet. Ordet kommer från latin och betyder samarbete. Och I Sverige så finns det över 10 000 kooperativa företag som tillsammans har över 13 miljoner medlemmar. Och Årligen så omsätter de 240 miljarder kronor och har mer än 58 000 anställda. Kooperation är ingen företagsform utan snarare en företagskultur som har utvecklats sedan mitten av 1800-talet och bygger på sju grundläggande principer. Kooperativ är demokratiska. För när vi bestämmer tillsammans så fattar vi bättre beslut. Kooperativ är oberoende från externa ägare. Det är ju faktiskt medlemmarna som ska bestämma. Och de är lönsamma. Själva syftet är ju att gynna medlemmarna ekonomiskt, antingen genom schyssta löner eller prisvärda tjänster och produkter. Och de är icke-diskriminerande. Allas lika värde gäller. Kooperativ är samarbetsinriktade och vill hellre samarbeta istället för att konkurrera och utvecklas tillsammans. Och kooperativ tar samhällsansvar. Man såg redan för 150 år sedan att eh, schyssta företag också skapar ett bättre samhälle. Och de är lärande organisationer, där både kunder och ägare utvecklas. De tre vanligaste typerna av kooperativ är konsument, producent och arbetskooperativ. Konsumentkooperativ ägs av de som konsumerar det som kooperativet säljer. Till exempel Priskis och Svettis eller HSB. Producentkooperativen ägs av de som producerar det som kooperativet säljer. Till exempel Lantmännen och Arla. Och Arbetskooperativ ägs av de som arbetar i företaget. Och Här kommer tre exempel på företag som Companion hjälpt till att starta. Giktan är ett kooperativ som arbetar med kommunikation och design. De har vunnit flera priser och har bland annat varit med och tagit fram grafiken till hemsidan svenskkooperation.se. Dramatoriet är ett kooperativ för dramapedagoger och här så kan ni se en video när de berättar mer om sin verksamhet. Sentient är ett kooperativ som arbetar med styrteknik för lastbilar och hjälpte Jean-Claude Van Damme att gå ner i sin episka split. Kooperativ finns i princip i alla branscher. Det finns flera bra anledningar till varför ni ska starta kooperativ. Ni är flera som delar på riskerna och ökar möjligheterna när ni äger tillsammans. Ni ser att de kooperativa principerna skapar ett lönsamt företag med engagerade medarbetare. Och ni vill vara ekonomiskt långsiktigt hållbara. Det är nämligen så att kooperativ klarar sig bättre genom ekonomiska kriser än andra företag. Och ni vill samarbeta med andra företag som delar era värderingar. Och ni vill vara en del av den kooperativa rörelsen för demokratiska företag. För tillsammans så kan vi genom våra företag göra världen lite bättre. Så för att sammanfatta. Kooperativ är tillsammansägda, demokratiska och värderingsstyrda företag. Kooperation är en företagskultur och inte en företagsform. Det finns olika typer av kooperativ. Konsumentkooperativ, arbetskooperativ och producentkooperativ till exempel. Och kooperativa företag är lönsamma, ekonomiskt hållbara och skapar engagerade medarbetare. Vi på Coompanion hoppas att ni vill vara en del av den kooperativa rörelsen. Tack för att ni har tittat! Och när vi vet om mer om Stödda företag tillsammans så kan ni se våra tidigare avsnitt. Vi ses!